Hallå! Idag har vi stämt träff med Fredrik Stenmalm som är Kläppens skidskolechef. Hallå där! Hejsan! Du, en sån här dag, vad har du för något tips att ge då? Det var lite blåsigt uppe på toppen. Ja, stämmer bra. När det är det så brukar jag ta mig ner till Falkenområden, Falkenliftarna, och åka där nere. Idag är det faktiskt helt vindstilla här nere bland backarna. Man kommer ner bland träden. Så fantastiskt fin skidåkning här just nu. Du, hur är det förut i backarna då? Det var hårt och fruset på morgonen. Ja, det har ju blivit lite minusgrader här i natt då, efter lite regn igår. Men jag tycker det är fantastiskt fint underlag. Det är inget is, utan det är bara hårt packad snö. Så det är perfekt att få fast kanterna och köra lite carvingsvängar. Grymt. Du, hur ser det ut på resten av berget? Jag förstår som att vi har alla pister öppna och det är tillräckligt med snö i dem också. Ja, absolut. Vi har åkt runt lite grann senaste dagen här och kollat och känt i backarna. Nej, jag tycker det är fina förhållanden överallt faktiskt. Som sagt, idag hårt och fast. Men du Fredrik, hur länge har du jobbat som skidlärare? Jag har jobbat i 15 år som skidskola. Och då blir man ju lite sådär nyfiken. Finns det något tips du kan ge till den medelgoda skidåkaren? Någonting sådär, liksom, någonting att tänka på, mer än liksom tyngden på ytterskidan eller dalskidan. Finns det någonting annat att tänka på? Ja, en annan viktig del man kan ta som ett allmänt tips till allihopa, det är att försöka komma ner i position när man åker skidor. Att sänka sig, sänka tyngdpunkten neråt. Nu får du förklara lite, så jag hänger med också. Ja, men det vi strävar efter, man står ganska rakt upprest när man åker skidor, det är att försöka komma ner, få en vinkel i fotleden, få en vinkel i knät och få en vinkel i höftet. Så man kommer ner mot marken. Ungefär om man ser som en fotbollsmål som ska ta en straffspark eller någonting. Att de står färdiga lite längre ner för att kunna röra sig snabbt åt alla håll och kanter. Och precis samma sak är det egentligen med skidåkning. Det är ett bra utgångsläge där man kan parera saker som händer i backen. Schysst alltså, en bra position räddar det mesta. Men du, vi bränner lite mer skidor, va? Ja, det tycker jag. Okej.